Så, Lukas ska visa den där vattenpölen då. Jag vill visa. Ja, och så ska jag kolla på de här labyrinterna lite. Det var där borta. Var är vattenpölen då? Jag ska visa. Okay. Jag lyfter en lista. Aj! Det är långt borta i Gotlandsfärjan. Det är längst bort också. Ska du bygga ihop den då? Det är jättedåligt. Här är en labyrint till.
Där inne kanske. Där blir bra. Den blir bättre. Det blir mindre blåsigt här. Kommer vi lite längre in. Jag vet inte hur mycket det kommer blåsa in där sen. Visst är den likadan eller den större? Det är exakt likadan fast den är äldre. Här räcket går mycket kortare. Okay. Då är det någon 85. Aha. Tror det kom 86 med långa räcket. Okay. Man nördar ju in på sina. Vi gör så här och så kan vi dra in den lite till snart. Jag har fått fändrar och grejer där jag vill ha dem. Det blir bra. Tack. Ja.